Ja, starkt gjort av Philadelphia att nypa match på bortaplan, det måste jag säga. Grymt starkt gjort. Trodde nästan att Montreal skulle kunna gå rent där hemma också. Nu är det peggat och klart för en match mellan Hawks och Flyers. Låter nästan som all time hockey. Sen har vi då matchen igår. Jag tycker Sverige gör sin bästa match. Jag har sagt det en sväng tidigare här. Men att man blir hårt straffad. Och just de här sakerna att man inte kan avgöra en match. Man har tillräckligt med målchanser för att tycka jag både göra tvåan och, eller trean och fyran där i andra perioden. Kanske även periodvis i sista. Men icke sen icke. Den här gamla klassiska svenska att man inte driver på mål och att man inte tillräckligt, vad ska jag säga, bestämd när man får lägena. Straffar laget hårt. Dagens match, det är klart att det är jätteguldläge för ryssarna, men tjeckerna ändå ett så pass lurigt lag, ett så pass försvarsstarkt lag, så att de kan kanske lura ryssarna åtminstone göra en väldigt jämn match av det. Jag tror på ryssarna, men det blir ingen överkörning, det blir inte. Ryssarna har nästan för mycket oxfilé i laget, för mycket löjer om, för mycket lir, så att om det där studsar lite grann emot dem så kan det bli irritation och det är trots allt en press att vinna matchen. Det är det enda lag. Ryssarna är det enda lag som har ett riktigt, riktigt starkt lag på pappret. För svensk del så tror jag att det kommer bli en hyggligt enkel resare till en bronspeng. Och det tycker jag är klart godkänt för det här laget. Framförallt när Weinhandel och Jimmy Eriksson har försvunnit. Så att, nej, klart godkänt med en bronspeng för Sverige om man nu tar det. Semifinalplats och var godkänt från början, men nu när man möter Tyskland i själva match, den här bronsmatchen, så är det såklart att det är vinst som gäller. Förlora mot Tyskland som i grund och botten är en ganska svag nation skulle inte vara godkänt. Så. Ja, så är det. Och sen så får vi se, till klockan 9 kväll tror jag på Viasat Hockey så börjar då matchen mellan Hawks och Sharks, och den ska vi såklart se på. Ha en riktigt bra dag här. Och sen såg jag att man söker domarchef till elitserien. Det står att man ska jobba med en väldigt massa saker här som jag vet att man inte har jobbat med tidigare. Så det är ett steg i rätt riktning och får se vilka som söker där. Ja, bra hockeyligan. Jag kanske söker det själv kanske. Bara på skoj. Ha det bra, tjena!